Hej på er mina vänner och välkomna till dagens video. Idag ska vi öppna inget mindre än Bobby Browns adventskalender. Jag har inte hittat den här på några av de svenska sidorna, utan jag beställde den här ifrån Zalando, tror jag. Och jag har tyvärr ingen reklamlänk i inspelande stund i alla fall. Om den har kommit till en svensk webbshop, Zalando är ju svensk hemsida, men det är fortfarande en tysk leverantör liksom, så kommer jag länka den med reklamlänk, annars så finns den där. Den här kostade strax under 2000 kronor tror jag. Och Bobby Brown är ju ett väldigt, väldigt lyxigt märke. Men ett väldigt roligt märke tycker jag. Som personlig användare utav smink. Aha, den är också silad. Nu ska vi se. Så använder jag inte jättemycket Bobby Brown. Jag älskar deras... Åh, vad söt. Jag älskar deras Enriched Face Base. Det här är en 12 dagars kalender ser jag nu. Jag älskar deras Enriched Face Base bland annat. Och jag använder en hel del av deras produkter i mitt professionella makeupartist, eller har gjort tidigare. Deras, vad heter det, krämfoundation och lite så. Men det ska bli jättekul att få chansen att testa lite i mitt privata kit om man säger. Alltså den här är så gullig, jag kollar, det är som små lådor som man drar ut. I love it. Den här kostade som sagt 2000 kronor nästan. Och that's expensive. Även för ett dyrt märke så är det här, speciellt nu när jag inser att det bara är 12 luckor. My god. Men det blir säkert jättebra. Låt oss öppna Bobby Browns adventskalender. Om du inte vet vem jag heter Margareta. Jag öppnar 100 stycken adventskalendrar. Jag vet att jag är sjuk i... Men det är så roligt. Och det är så roligt att få hjälpa till att välja bra adventskalendrar till er, så ni slipper spendera era pengar på skit. Nu ska vi ta reda på om Bobby Browns adventskalender är skit. Låt oss börja med lucka nummer 1. Och i lucka nummer 1, alltså kolla, det här är det gulligaste sättet. Åh, den här har jag faktiskt. Det här är Shimmer Brick Compact i brons. Och det här är precis som originalet fast lite mindre. Den är jättefin. Man kan använda den både som highlighter eller som en topper. Och den går från ljus till mörkt, så att alla hudtoner kan verkligen använda den här. Riktig stapel i jättemånga makeupartistens kit. Och jättegulligt, jag älskar när sminkprodukter, hudvårdsprodukter ser ut precis som originalet i storlek, men det är bara i en mindre storlek. Ja, den här är så himla fin. Jag har den här i full storlek och absolut älskar den. Åh, jättebra. Jättebra första lucka. Lucka nummer 2 ser lite... Oj, oj, oj. Man fick använda lite våld, eller mycket våld. Oj då. Man fick använda mycket våld för att få ut den. Nu ska vi se här. Det är lite liksom, lite intryck där liksom. I lucka nummer 2 så har vi fått deras Repair Moisture Cream. Och det här är inte en jättestor storlek, utan det är... Ja. Det är lite oklart hur stor den är. I Sverige så måste man i alla fall märka ut hur stora de är. Jag gissar att det här är 5 eller 7 eller gram i den här, milliliter, jag vet inte vad det brukar komma i de här. Inte testat, har ingen åsikt, aldrig ens använt någon gång, så jag har ingenting att säga, men superkul. Lucka nummer 3, vi har ett full storlek läppstift! Jag förväntade mig nästan det. Det här är deras Luxe Lip Color i 06 Neutral Rose. Åh jävlar! Vilken Margareta färg. Holy shit. Jag har använt Bobby Browns läppstift innan, formulan är magnifik. De har ju flera olika formulas, men det här var alltså Luxe Lip Color. Kolla. De här typer av kalendrarna, jag säger det alltid i de här märkeskalendrarna, men kalendrar som har bara ett märke i sig, vare sig de är 12 eller 24 luckor, så är de inte lika prisvärda som typ 24 luckor från typ så här Glossybox, Kicks, Eleven, Nordic Feel och så. För att de har mycket mer att välja bland och kan pussla mycket mer, och märkena i sig hjälper till, kan jag tänka mig, ekonomiskt och billigare produkter och så. När det kommer till egna märken så är det bara så mycket de kan göra, om ni förstår. Och det är därför definitivt för de som älskar märket sedan tidigare, eller de som älskar märket sedan tidigare eller verkligen vill testa märket men inte riktigt vet hur de ska börja. Lucka nummer 4. Där har vi... Det står ingenting på baksidan. Are you an eyeshadow? Are you a bronzer? No. Det står ingenting, det är bara en streckkod på baksidan. Jag gissar att det är en ögonskugga. Och i sådana fall så är det en helt fantastiskt fin ögonskugga. Jag hade antagligen kunnat använda den här som en bronzer. Men det står verkligen ingenting på, det är bara en streckkod. Supersöt liten förpackning dock. I like that. 5. Här har vi någonting mer till läpparna, läppbalsam kanske. Extra lip tint.
Ah, det är ett färgat, lite färgat läppbalsam. Ser också ut att vara, luktar ingenting, ser också ut att vara i full storlek. Det står bara Bobbi Brown Extra Lip Tint. Jag har fått den på, Bare Pink är färgen ser jag nu. Och det här är Balm, Le Vreux Tint, du vet det här med franskan hörni, jag har fan gett upp. Jag försöker inte ens låtsas att jag kan uttala fan mitt eget namn längre. Älskar läppbalsam, känns ju superlyxigt. Alltså Bobbi Browns logga på uppsidan på läppstiftet, så jävla fint. Halvvägs är vi nu då, och i lucka nummer halvvägs så har vi en Smoky Eye Mascara, och det ser också ut att vara en full size. Då har vi i alla fall tre full size produkter, kanske fyra om man räknar ögonskuggan. Det här är deras Mascara Regard Intense, Smoky Eye Mascara. Har inte testat mascara heller. Åh, jag har vaccinerat mig igår för våra sjukdomar, gula febern och sånt och massa annat, hepatit och allt möjligt inför resa till Zanzibar i december. Och alltså jävla ont i armen. När jag la upp den så gjorde det skitont. Men det är alltså en full size mascara i svart. Superfin. Superkul, men jag kan inte säga någonting för att jag har inte testat den. Jag återkommer. I lucka nummer 7 så har vi en, åh, det här är en hudvårdsprodukt och det här är Bobbi Browns Soothing Cleansing Oil med jasminblomma, white water lily och goji bear extract. I have no idea what that is. Men rengöringsolja. Den här har jag faktiskt hört ganska bra om. Den här brukar oftast vara med GVP, alltså gåva på köpet med Bobbi Brown, du vet, som är en sån liten necessär. I en mindre storlek än den här. Det här är 30 ml kanske? Mm, 30 ml. Superspännande, det är stor chans att jag sparar typ allt från den här för att jag är väldigt sugen. Jag köpte den här, jag förstår att inte ni är jättemånga av tusen som skulle titta på den här videon, men jag köpte verkligen den här trots den dyra prislappen för att jag vet att jag vill ha innehållet. Så ja, jag satte tillbaka 7 åt fel håll tydligen, men det gör inget. 8 då. I lucka nummer 8 så är det någonting mer. Åh, vi har fått highlighter powder också, den här har jag också. Det här är Pink Glow, åh, det är också den färgen jag har. Den här är så fin. Ärligt talat så är jag typ sugen på att behålla de här storlekarna mer och ge bort de stora storlekarna för att det är så mycket smidigare att ha med sig allting. De här är helt vansinnigt fina. Om ni söker på min kanal, man kan gå in på kanalen och på framsidan så är det ett litet sökgrej som ni kan söka på mina videor. Då söker den på allt jag någonsin har skrivit i en beskrivningsbox och allt jag någonsin har skrivit som en titel och sånt. Om ni bara söker då på Bobbi Brown, glöm inte att Bobbi är med ett i, Bobbi Brown, då kommer ni att få upp videos som jag använt den här och den är så himla fin. Vansinnigt fin. 9. I lucka nummer 9 så har vi fått Enriched Face Base. Woo! Jag tror inte att jag har en aktiv face base just nu. Åh, jag älskar i alla fall den här. Så det är så att jag kan spara den här. Det här är en helt magnifik produkt. Alltså jag älskar Vitamin Face Base. Det är en typ hybrid mellan primer och moisturizer. Den är djupt återfuktande men inte dunderfet. Den primer också jättefin under makeup och ligger jättefint. Man kan också lägga ett tjockare lager som en liten askungemask typ under tiden man gör typ ögonen och såna grejer på sina kunder. Den här är helt fantastisk. Dyr som fan. Den här är också dryg som fan. Så det kommer räcka länge. Om jag inte har den igång nu, jag är lite osäker på om den åkte i min förra rensning eller inte. Men jag älskar i alla fall den här. Ett really good. Jag har redan pratat om det i den här videon. 10. We got a mini lipstick. We har crushed lip color. De här har jag i mitt kit några stycken. Inte just den här färgen utan den här formulan. Och som sagt, när jag pratar om mitt professionella kit nu så är ju typ allting bara att slängas. För att det har varit en pandemi och ja, det är gammalt nu. Det här är från Ruby, en djupare röd. Jag kan ha den här i mitt kit faktiskt, jag känner igen den. Superfin. Om inte annat så kanske jag sparar den till mitt kit för att den är så fin. 11 då. Där har vi en liten pensel, lägg av. Det började ändå bra. Och det har inte varit så mycket floppar, men det här, jag blir bara arg. Bobbi Brown, liten skitpensel. Öppna det då. Det här är alltså en, nej, skit i det då, för all del. Aha, den vill andra hållet, gud. Professional makeup artist, fuck it. Nej, jag får inte loss den här, jag får göra så här med lite våld. I don't even care anymore. Det här är alltså en platt pensel, bara så här. Det här är en jättetrevlig typ av pensel om man lägger på moisturizer och så inte vill jag använda händerna. Men det står foundation, I would never alltså use it for foundation. That's fine, och den är kort, gillar inte jag. Sista luckan är lucka nummer 12.
Och det är en fullstorlek ifrån i Longwear Cream Shadow Stick. Och det är i Golden Bronze. Oj, vad fin färg. Åh! Det här är typ de perfekta produkterna när man vill göra en snabb ögonskuggslook. Antingen har man två stycken sådana här, en ljusare och mörk, lägger en mörkare i ytterkanten, typ tänk lite sotad eyeliner och så ljus på locket. Eller så lägger man det här över hela locket och bara fjädrar ut med en penna. Så har du världens mest eleganta och snabb jobbade look. Också perfekt om du vill att basen, alltså om du lägger ögonskuggsbas och sen den här och sen fäster du den med en skimrig skugga, då kommer det hålla hela jävla dagen. Jag tycker att det är ett jättebra urval utav produkter i den här. Det är läppstiftet, det är fullstorlek, pennan är fullstorlek, läppbalsamet, full size mascara, kanske full size ögonskugga, det är lite svårt, jag antar att det är en ögonskugga. De här är jättebra storlek, gå igenom de här, I dare you. Och sen är det bara hudvården som inte är i någon superstor storlek, men jag vet ju att Enriched Face Base är fenomenalt dryg. Det enda som jag då har problem med är egentligen den här penseln, och jag får väl ändå vara nöjd med att jag tycker att 11 luckor av 12 är bra. Det får jag ändå ge mig själv. Så jag tänkte jättemycket om den här kalendern. Jag är jätteglad att det är just den här läppstiftet som var i fullstorlek och den är så tung och lyxig. I will absolutely keep it. Tack för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att titta på mina andra, vad är vi uppe i, 70 någonting videor vid det här laget. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!